Ramlösa. Inte Ramlösa utan Ramlösa. Vill du ha en kaffe? Ja. Okej, okay, jag fixar en kaffe till dig. Är du så trött? Ja. Kolla. God morgon. Ja. Vad ska vi? Kaven. Yes. Och du håller liksom den i munnen. Smart, ska jag hålla den till dig? Nej, ja. Mm. Du vill hålla den i munnen? Mm. Okej. Okay. Så. Yes. För tidigt. Mm. Jag tappar kaven. Du tappar kaven, ja. Bulle. Jag hämtar kaven. Mamma, väl? Du hämtar kaven, ja. Vi ska inte ha massa lera på mattan här. Vill du ha en kaffe eller någonting? Ja. Vill du ha en kaffe? Ja. Okej, okay, jag fixar en kaffe till dig. Kaffe till mig. En kaffe till Dante. Mjölk. Då ska vi se. Kaffe till Dante. Varsågod. Gott. Oj, blåsa lite först här. Var det gott? Lagom starkt? Lagom. Var det lag? Kaffe. Just det, jag ska också ha kaffe. Jag hämtar min, okej? Okay? Min kaffe. Det är min namn. Det är din namnnamn, ja. Inte Delas. Nej, det är inte Delas. Det är Dantes namnnamn. Du var ju uppe. Oj, du var ju uppe ganska länge igår. Ja. Kände du ändå att du behövde vakna vid 6 idag? Ja. Mm, okej. Okay. Bosse har till och med flytt. För att ja. Men du fixar lite lera här, ja? Ja. Ja. Kan du göra någonting fint till och visa följarna? Nej, inte mig. Nej. Kan du göra något fint till mamma Bell då? Ja. Tack. Du? Kommer du ihåg det här vi pratade om att vi inte skulle blanda färgerna? Kommer du ihåg att vi pratade om det? Ja. Oj, kolla här. Nu, om du tittar på den här så är den ju här ganska blandad. Det skulle vi ju inte göra. Så ta bort de färgerna så de inte sitter ihop. Så får du leka med en färg i taget, okej? Okej. Så att vilken färg ska vi börja med? Gul. Nej, men där sitter hårstrå på den gula som jag ville ta bort. Kan du ta bort den? Får du bort det? Nej. Ska jag hjälpa dig? Ha bort. Du fick bort det? Jag vet inte hur glad mormor blir om vi slänger upp hennes matta. Så. Du är jätteduktig. Ja. Men du, ska vi ta liksom den här vita? Som inte är jättevit länge kanske. Mamma Bell. Mm. Sitter den fast? Ja, där är en liten tråd som sitter fast på underlägget. Ja. Det är okej. Okay. Kan du göra en liten kyckling till mig? Av den gula? Okej.
Hur irriterad är du för att Dante vaknar vid 6? Ja, älskling, är du så trött? Är du så trött? Ja. Oj, oj, oj. Lägg du den ner och sov lite till. Jag klampar Leia. Vad sa du? Jag klampar. Trampar du på lera? Mm. Vi ska försöka att inte ha det på golvet. På golvet, ja. Ja. Vill du säga någonting? Pippi. Pippi? Mm. Dino. Dino? Jag låter Mariette sova kvar lite med Della. Och en supertråkig sak hände igår. Vi hade spelat in kanske 3-4 vloggar. När vi var hos... Ska du smaka kaffet? Ja. Okej. Okay. Det är varmt så du får blåsa lite först. Nej. Inte smaka? Nej. Säkert? Du är så busig. Jag vill inte att du spottar mitt kaffe. Skål. Skål. Mamma Bella har liksom inte riktigt vaknat ännu. Nej. Nej. Men vi hade spelat in rätt många vloggar. När vi var och Dante körde truck på morfars jobb. Och ja, lite andra roliga saker. När vi hade så här lev-challenge mellan morfar Källan och Mariette. De gjorde rosor. Och sen igår så fick jag ett meddelande på kameran att bara ta ut minneskortet. Danger, danger. Så jag tog ut det snabbt som tusan och det verkar som att på något konstigt vis, för den här kameran är fantastisk, den här nya. Alltså, den är så liten. Jag är van att gå runt med stora maffiga kameror. Det har jag fortfarande när jag gör fotojobb och lite större filmjobb, för då håller inte den här måttet. Men just när det kommer till... Klarar du det? Ja. Vad duktig du är, älskling. Just när det kommer till YouTube och liknande så är den här skitbra. För att den tar liksom ingen plats. Den är så liten. Och kvaliteten är fantastisk. Men den här lilla luckan av minneskortet sitter är inte så skyddad. Och jag tror att jag har lagt den ner i tvättstugan. Det har varit en liten droppe vatten som inte jag har sett. Och... den har på något sätt tagit sig in i minneskortet. Jag är så glad att kameran fortfarande funkar som den ska. Men minneskortet, det är det jag spelar in på nu. Men det är alla filer förstördes som var på det. Det suger. Och jag har gjort så här recovery-program. Nej, ingenting. Men med det sagt så kommer jag... alltid att backa upp varje vlogg direkt när den är gjord på datorn. Så att det fanns väl en mening att det hände så att jag skulle lära mig det. Innan det hade hänt någonting ännu värre. Ja. Tråkigt, men det kunde liksom hänt värre saker. Det är bara ett minneskort. Så det är inte heller. Men är du vaken? Lagom till 9:45. Tycker du om att sova eller? Va? Din lille sömntuta. Du sitter lite. Så. Så måste då hela familjen vaken. Dags att gå upp. Klockan är 9:45. Oj, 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 oj. Du kör en andra omgång med läran där, ja? Ja, det är bra. Hur glad är du?
Äsch. Kolla. Det är glad skit. Du? Hallå? Hittar du napparna eller? Va? Hittar du napparna? Nej du. Ge hit dem. Tante, du får inte gå och ta napparna. Vi har ju bara napparna när vi sover. Åh, den lilla unge. Tante? Tante? Titta, vem är detta? Titta, vem är det? Vem är det? Var är vi någonstans? Kan du berätta var vi är? Hemma! Hos? Hej. Ja, men vem är vi hemma hos? På tåg. Mamma och morfar? Vi är ju inte hemma hos oss. Nej. Nej. Nu känns det som att vi har varit här i flera veckor sen våra senaste vloggar. Men det har vi inte, utan vloggarna släpps ju lite efterhand. Och när vi väl är här så passar vi på att vara några dagar eftersom Mariette har. Vi har vänner i Halmstad och runt omkring och så slipper vi köra liksom så mycket fram och tillbaka. Och det går ju inte riktigt att sticka under stolen med att det är skönt med lite avlastning med tre barn. Det hjälper. Så att vi kom hit för 2 dagar sedan och så tar vi lite långhelg här. Och bara myser. Helt enkelt. Vad gör du, Dante? Dante, vad gör du? Hallå. Hallå, vad gör du? Min mapp. Din mapp? Ja. Den får du inte ha. Den ska vi bara ha när vi ska sova. Map. Det är din lille skitunge. Ska du låtsas sova nu? Tack. Nej, vi ska inte sova nu. Vi ska gå ut och leka. Nej. Dante, vad ska du nu? Hem. Ska du hem? Med den där soptunnan? Okej. Okay. Hej då. Din bror är tokig. Kan vi ta på dig lite kläder så vi kan gå ut i friska luften? Är du redo för lite mys? Åh, så fin den är. Det är liksom lite risk att du springer runt på de där stavarna. Nu kom nu alla stentroll. Nu drar vi. Nu drar vi. En snabb fråga innan vi drar. Var är du uppväxt? Dagens fråga. Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Harplinge. Rabarberhack. Jag går förbi hemma. Harplinge. Där är vi nu. I detta huset faktiskt. Mm. Ja. Born and raised. Ja. Och du då? Ramlösa. Inte Ramlösa, utan Ramlösa. Ja, fast jag är ju uppvuxen i liksom parken. Ja, men det är ju för att ni har liksom slarvat. Nej. Jag är uppväxt några minuter. Det tar lite längre tid att säga några Ramlösa. Minuter från källan. Det tar lite längre. Droppa liksom. Det tar lite längre tid att säga Ramlösa än Ramlösa. Så du skyller detta på min ADHD? Nej, jag skyller inte på det. Förklaringen skulle vara av skånskan. Det var någon som kommenterade som såg en video på Dante när han pratade så. Åh, vad häftigt att han pratar danska. Han pratar lite dansk. Nej, inte dansk. Okej. Danska simmare. Nästa. Det vet inte, va? Det är skandinaviska donatorn. Så att, ja, vi vet ju inte. Could be danish. Ja, jag vet faktiskt. Nästa avsnitt får ni hänga med när vi är ute. Kom nu, min lilla stentroll. We love you. Love you. På återseende. Hej. Kom nu, min stentroll.